50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabbast från början, 3 Good Hands Ray, 4 Tiffany Stars. Sedan favoriten 6 Jumeira Boko, markförlust för 8 Hurricane Silas. Till ledningen nummer 4 Tiffany Stars, före 3 Good Hands Ray och favoriten 6 Jumeira Boko. Som fjärde nummer 5 Gangnam Style K. I andra spår finns nummer 2 Cold Cash. Invändigt är nummer 1 Keegan Trott. Sedan har vi 11 Enjoy the Game. 500 meter, en 14,2-3 Good Hands Ray har galopperat samtidigt som favoriten är i ledningen. 2 var från mål med 6 Jumeira Boko. Före 4 Tiffany Stars. Diskvalificerad häst nummer 3 Good Hands Ray, Victor Lindenbaum. Fram då i andra spår en diskvalificerad nummer 3 Good Hands Ray. Vi upprepar att häst nummer 3 Good Hands Ray, Victor Lindenbaum, är diskvalificerad. 6 Jumeira Boko leder, utvändigt då nummer 3 Good Hands Ray som alltså är diskvalificerad. 1000 meter, en 15,6. Och det är nummer 6 favoriten Jumeira Boko som leder. När nummer 3 Good Hands Ray alltså är diskvalificerad. Andra hästen nummer 5 Gangnam Style K. Sedan 2 Cool Cash i andra spår, ryggledan för nummer 4 Tiffany Stars. 6 Jumeira Boko leder, första häst i andra spår är nummer 5 Gangnam Style K, ryggledan för nummer 4 Tiffany Stars. Andra par utvändigt för 2 Cool Cash. Tredje par invändigt 8 Hurricane Silas har utvändigt nummer 1 Keegan Trott. Utvändigt där kommer nu 12 Lovely Lasse. Sedan har vi också 11 Enjoy the Game och nummer 9 French Quick. Hästarna inne på slutvarvet. Nummer 6 Jumeira Boko leder. Utvändigt 5 Gangnam Style K. Snabbt via tredje spår 12 Lovely Lasse. Där bakom 4 Tiffany Stars och nummer 2 Cool Cash. Sedan är det 8 Hurricane Silas, 1 Keegan Trott, 9 French Quick, 11 Enjoy the Game. 2000 meter, en 15,6. 12 Lovely Lasse når fram utvändigt, 6 Jumeira Boko. Hästarna strax ska in i sista kurvan. På gång i tredje spår också nummer 2 Cool Cash. 6 Jumeira Boko, 10 Lovely Lasse finns på utsidan. Där bakom är det nummer 2 Cool Cash. Sedan 5 Gangnam Style K och nummer 1 Keegan Trott. I spåren kommer nummer 11 Enjoy the Game. Först in på upploppet, 6 Jumeira Boko, utvändigt 12 Lovely Lasse. Här kommer 2 Cool Cash, här kommer 1 Keegan Trott, här kommer 11 Enjoy the Game. 6 Jumeira Boko leder långt ut, nummer 1 Enjoy, nummer 11 Enjoy the Game. Här kommer nummer 11 Enjoy the Game och är första mål 11 Enjoy the Game.